startelvan. Kungen, tornet i mål. Ja! Längtat efter det här. Men säg resten då! Ja, sen har vi Fredén och Bergman som backar tycker jag. Kör vi Berg, Otto och Patrik Holm på mittfältet och Ente på topp. Okej. Filip, du spelar inte på topp. Nej. Nej, nej, Otto på topp. Jaha. Bra spelar, gubbar! I'm ready for it. What you got for me? Bra, Filip! Det gäller att vi ska få ett mål så att vi alla blir lite taggade. Kör! Ja! Ja! Bra! Bra! Fan vad fint det var! Are you ready for it? What you got for me? Ah! Nu har jag varit gubbar! Ja. Ja. Kallt. Man står mitt emellan straffpunkten och målet hela tiden. Du behöver inte stå mitt i mål. Kolla, du vet ju hur de gör på stora matcher. Du står där så du kommer straffpunkt. Okej? Bra, vi har jag är bara så jävla ovan, det är svårt. Sen när bollen kommer, jag vet inte om man ska springa ut eller ska stå kvar. Jag... Vi kan inte lägga pressen, men de är ju vi vi leder! Juhu! Okej, vi gjorde mer bakåt tycker jag. Nu får du säga. Ja, det var, först var det mål av Otto, assist Fredén. Och sen var det deras back som gjorde assist till Fredén som gjorde in mål. Ja, jävligt. Ja, men du måste gå ut med henne. Jag vet, vi är ovan. Ja, men det var bra. Ja, men det är det. Jag är så osäker. Jag vet inte om jag ska stänga ut. Första initiativet, du måste säga, det ibland ser du typ... Du är nästan själv med en straffmål. Du, tänk att bollen är som typ Julia. Ja, eller hur? Jävlar ska jag ta. Jag bytte nyss!
Feet on the Grass står hem tredje matchen i rad med 3-2. Kanske inte så förtjänt, men vi vinner ändå. Så då hör vi för oss själva. Hipp hipp! Hurra! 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 Hurra!